Kohler och mot flera. Förbi tårna på Maradona var det där. Lille Borovka. Tån kilar fram. Också liten. Herget. Bertolt, nej. Det går inte. Fem minuter spelade mellan Västtyskland och Argentina i matchen om tredje pris i denna fyrnationsturnering, och det är 0-0 fortfarande. Och tyskarna har, kanske med lite hjälp av vinden då, haft spelgreppet. Eckstein. Igenom till Matteus. Som är mycket giftigare idag än mot Sverige. Här bereder han väg för sitt skott på ett utmärkt sätt, men skottet blir något sämre. Stuttgart har med två man i det här laget, Immel och då Klinsmann. Werder Bremen, liksom leder serien, har med Borovka. Så finns ju Föller med som tidigare Bremen spelare, numera Roma. Men det är så nu för tiden att också tyskarna får plocka spelare från många olika lag och från utlandet. Man har inte längre ett Bayern München av gammal klass att bygga på. Det är bara Lothar Matthäus kvar från Bayern München nu. Och han lär försvinna till Italien i höst. Här kommer Tån, den lille. Och faller på Diaz som får varning. Diaz gjorde en ursäktande gest och jag tror inte det var så farligt egentligen heller. Effekten blev elakartad, men själva fällningen var inte, tror jag, med en nätt och jämnt avsiktlig. Kommer här, han försöker faktiskt nå bollen men han når spelaren. En tackling som är mycket lika den som Johnny Ekström åkte på, eller spark mot tyskarna i torsdags, och som gör att Johnny Ekström är chanslös att spela på ett tag. Hela bristen är svårt svullen. Han fick först den tacklingen och sen kom han ut på det ojämna området i de där före detta längdhoppsgroparna utanför banan på kanten där. Nu har du Hönes, Dieter Hönes i bilden. Offside. Johnny Ekström kan alltså inte ställa upp för Sverige i finalen idag. Det kan inte heller Peter Truedsson, som inte försvårade sin gamla skada men som har känning av en följdskada så att säga till den gamla. Sverige kommer också att starta med Glenn Strömberg på avbytarbänken. Atze Holmqvist och Hans Eskilsson bildar anfallsduo. Stefan Rehn går in på mittfältet istället för Strömberg. Detta i finalen ikväll. Maradona har en frispark men den är långt ut. Fast den går igenom. Han får ju igenom det mesta när det gäller frisparkar. Borovka och Diaz och Maradona. José Brown. Nej, han lämnar till Pompidou.
omkull med en smäll. Där går Wolfgang Rolf. Där har ni Trollio. Torino i Italien talas om i höst för hans del. Tyskarna lyckas vänta och så kommer Matteus i besittning. Han sticker väldigt långt. Föller fick vänta på passningen. Att inte bli offside. Men där går det ihop. Och Matteus, som alla vart huvud, alla ville ha på ett fat här i torsdags, men som har haft gjort en strålande insats hittills, organiserar det här anfallet. När inlägget kommer från Föller så är han där och nickar, och Pompido kan inte hålla bollen. Lothar Matteus lika mycket plus idag hittills i matchen som han fick minus i torsdags. 1-0 efter en halvtimme spel. Frispark förstås. Det är Eckstein dras som kull. Det kommer att bli lite sjukvård av Eckstein utanför kortlinjen. Och låter Matteus ta hand även om frisparken. Maradona och Matteus, de två kaptenerna, står och diskuterar med domaren där. Borta. Matteus lägger upp bollen. Föller, beredd att sticka framåt. Kom för långt fram. Tån skjuter. Ja, som sagt, Argentinas världsmästarlag, eller resten av det, springer mest i en skock på plan i den här turneringen. Och det är svårt att se något ordnat spel där. Även om de gjorde enstaka mycket fina framstötar mot Sovjet i torsdags. Här har bollen varit död. För Bertolt. Maradona överlåter inkastet till Ruggeri. Så tar han emot istället. Där har ni Eckstein på benen nu. Kommer Diaz. Batista, som har varit helt tillbakatryckt. Diaz offside i mitten. På Maradonas pass. Här bryter Batista duktigt. Caniggia. Många emot. För många. Jag tycker inte Caniggia ska användas där i mitten. Hans stora rörelse passar inte när det blir trångt om utrymmet. Han ska vara på en av kanterna. Den där blonda killen ni har ner till höger där. Claudio Caniggia. Från River Plate. Herget siktar långt. Föller. Borovka. Bakåt då. Borovka har varit med länge i division 1 och i toppen av den Bundesliga för Werder Bremen.
först nu blivit aktuell för stora landslaget. På allvar. Det står ju bland annat mellan Västtyskland och Danmark i kvalgruppen till Olympiafotbollen. Det var alltså i matchen i onsdags 1-1 som de var engagerade där Beckenbauer ute. Borocka och Klinsmann. Nu är de här. Caniggia. Det är både han och Maradona och faktiskt även Diaz. Alla tre på en gång upphakade av varsin tysk. Och de är mycket upprörda nu, argentinarna. Caniggia där. Och sen Maradona omkull där. Och vid sidan av så fastnar även Diaz på en tysk som tog tag i honom. Längre åt höger. Maradona vid frisparken förstås. Ja, den såg för hög ut från början. Men den sänkte sig ner, precis nere vid ribbans underkant. Och där måste Immel sträcka upp en hand och göra hörna åt argentinarna. Hörnan tar Maradona förstås också. Den är inte dålig. Den förnyas i själva verket. Kommer likadant. Caniggia, bra, nej. Sensini, in i mitten, då är de offside kvar. Ett par stycken man i Argentinas dress. Ja, som sagt, han får alltid igenom frisparkarna praktiskt taget på ett eller annat sätt. Och de är ofta, även från långt håll, mycket farliga, Maradonas frisparkar. Vanliga skyttar hamnar i muren i regel. Eller skjuter över någonstans. Eike Immel. Borovka. Caniggia uppvaktar. De visslar publiken missnöjt. Det tyska spelet får inte bli för passivt igen. Det var precis vad som skedde mot Sverige där. När motståndarna börjar komma upp så blir tyskarna passiva. Och försiktiga. Kan det möjligen ske vad som skedde i torsdags? När Sverige helt tog över. Här kommer Caniggia. Mot, det var väl Borovka. Här Kohler. Borovka undan. Ja, det är inte olikt vad som skedde i torsdags det här. Tyska backlinjen bollar sinsemellan, kommer ingenstans och slutligen slår någon en desperat boll någonstans vart som helst utanför plan till och med. Det skedde flera gånger mot Sverige. Ja. Det sker igen. Efter en första halvtimmes anstormning från tysk sida. Jag tänker att Argentina får medvind möjligen i andra halvlek om inte vinden ändras eller dör ut. Herget till Eckstein. De försöker springa rakt igenom Diaz och Ruggeri. Spelet är igång. Bertholdt backar upp Kohler.
Olio. Batista frispark. Det var Dias ni såg springa i bilden. Där är han nu, kanten. Men före var Eckstein. Dias som kastar också. Caniggia. Justi. Batista. Börjar komma igång nu här. Maradona. Ruggeri. Var inte riktigt med på Maradonas boll där. Vi får ta om det. Sensini. Siktar på Dias. Mot honom Kohler. Bra inlägg, Maradona. Faller i närkampen och kommer aldrig upp. Sensini hämtar. Hårt uppvaktad av Eckstein får han frispark. Strax före västpaus har alltså Västtyskland ledningen med 1-0. Här sitter Englands förbundskapten Bob Robson. Nästan alla förbundskaptenerna i, som ska vara med i EM-slutspelet är här. Den italienske Vincini kom hit igår kväll från matchen mellan Italien och Jugoslavien. Ni såg Robson där, ni såg Danmarks, ni såg Danmarks Piontek här häromdagen. Charlton från Irland och hela högen här är offside. Och Sovjet är ju här, fast den ordinarie förbundskaptenen Lobanovski fick hjärtinfarkt häromdagen och ligger kvar hemma ganska illa där han på sjukhus. Har ersatts av Morozov och Simon Jan. Sett eller hört att de finns här allihopa utom den spanske förbundskaptenen av de åtta som deltar i EM-slutspelet i sommar. Men det är möjligt att han finns här också. Robson är väl också något intresserad av Sverige eftersom vi är i samma grupp i EM-kvalet. Maradona, fin grej till Batista. Och nu är det tyskarna, det var Föller där, som är de grymmaste i närkamperna. Det var Föller mot Dias. Så här. Bara någon minut kvar nu av första halvlek. Kan tänkas att domarna har lagt till något för de här två skadorna. När Ruggeri lägger frispark. Nej, han överlåter åt José Brown. Siktar på Caniggia. Han har mot Zborowska. Tänker runda honom. Får inte plats, men får ett inlägg då. Han har Zborowska tur där. Han hittar Tåd. Brown rakt på Matteus. Där låter domaren udda vara jämnt. I första närkampen och så får Brown poäng på den andra. Trollio. Förbi Dias.
krocka för Argentina är att vinden håller på att vända. Det är kanske därför som Argentina har fått mera spel upp mot tyska målet på slutet. Det skulle innebära att Argentina får motvind större delen även av andra halvlek om det fortsätter så här. Det finns gott om fotbollscelebriteter alltså på läktarna och kameran tar hela tiden in sådana. Också en hel del kända gamla tyska spelare och ledare. Eckstein. Tyska spelet har ju långt ifrån varit lika framstående sista kvarten som första halvtimmen. Trollio. Där går signalen för halvtid. Västtyskland leder alltså tredjeprismatchen mot Argentina. En liten repris på VM-finalen för 2 år sedan snart. Med 1-0 i halvtid. En halvtid som ni där hemma ska få ägna åt Sportnytt. Med Jan Lorentzon vid kamera och mikrofon. Spielt der Andi Brehne auf dieser Position. Und sonst noch weitere Versuche? Müssen wir mal schauen. Der Jürgen Kohler hat eine Hüftprellung. Wenn da eine Änderung möglich sein oder notwendig sein wird, dann wird der Uli Borowka zentral spielen und der Hans Flügler wird dann links verteidigen. Danke. Marcel Reif, bitte weiter. Ja, danke Günter Peter, danke Franz Beckenbauer. Schauen wir mal, wie der Teamchef zu sagen beliebt. Die deutsche Mannschaft jetzt also von links nach rechts. På Berlins Olympiastadion är vi alldeles just igång med spelet för andra halvlek. Maradona har bollen för Argentina som alltså ligger under med 0-1 mot Tyskland. Argentina har börjat mycket beslutsamt kring mittlinjen. Där fäller ju Maradona beslutsamt tysken på kanten. Med Borowka och Maradona får då varning av domare Röttingsberger från Schweiz. Och gillar naturligtvis inte det domslutet. Så det gör ju nästan inga som får varningar. Det är Wolfgang Rolf som går omkull. Västtyskarna har gjort en ändring. De låter Thomas Berthold stanna på bänken i andra halvlek. Att hitta undan. In har kommit mannen där. Nämligen Andreas Brehme. Som ni känner också från VM och från Bayern München. Klinsmann. Mot Batista. Eckstein, Klinsmann. Med Braun i ryggen, det var trångt. Trollio, Batista. Trollio nedgjord av Brehme. Det argentinska spelet flöt emellanåt i torsdags mot Sovjet väl genom just den här 8:an Trollio, 11:an Caniggia, 4:an Diaz och 7:an Sensini, alltså nya killar. Men idag har inte de kommit till. Där är Caniggia i alla fall. Jag tycker att han ska använda sig och upprepa det på kanten och inte i mitten. Han är för stor i rörelserna. I mitten. Han är utomordentligt snabb på kanten. Där kan han svänga om lite mer. Där är han. Där är Sensini. Och till slut Immel. Solen står snett över planen. Lågt. Kommer snart att gå ner. Vinden har ökat. Och till olycka för Argentina så har den också vänt så de faktiskt har motvind även i andra halvlek. Maradona. Caniggia. Immel får tag i turen kanske. Nej. Maradona hackade där framme också. Sensini. Argentina har börjat andra halvlek på ett helt annat sätt än den första. Med stor beslutsamhet. Där var det en liten hand med i spelet.
en på varje sida i själva verket. Det var Diaz som annonserade att han ville ha frispark för hand, men tyskarna fick det istället. Här gick väl Eckstein lite för länge med bollen. Batista, så där långt upp var han i sällan i första halvlek. Stor och väldig med det mörka skägget och det långa håret. Trollio på kanten. Siktade på Maradona, men där fanns en fot med från Hergen. Det blir argentinaren som får frisparken. Just i kilar upp. Så nära att han kommer förbi Herget. I den här matchen som i de två i torsdags, så skulle det vara oavgjort efter 90 minuter, så blir det straffsparksläggning direkt. Ingen förlängning. Däremot i finalen ikväll mellan Sverige och Sovjet blir det förlängning först om det skulle vara oavgjort efter 90 minuter. Och först därpå straffsparkar om det fortfarande skulle vara oavgjort. Vi ser tyskarna backa nu. I andra halvlek. I första var det argentinarna. Maradona där. Gusti, Sensini och så tyskarna undan. Brown på Maradona. Före där i Herget. Det såg ut som en hörna härifrån. Och det tyckte nog argentinarna också. Passad av Ruggeri. Nej, det är alltså nia. Som är Monzo. Som är ganska brysk av sig. Det är Ruggeri också. Tån. Försökte direkt spela Klinsmann. Snabba tyska bollar blir för snabba till slut. Maradona och sexan. Rolf. Caniggia. Maradona. De kommer in väl just före Sensini. Maradona är lite försiktig i de här matcherna, det har synts. Inte så mycket kanske personligen som förr. Napolis del. Napoli har...